Hallå, hör ni mig? Hallå, hör ni mig? Wow. Hej, hej människor och välkomna hit till Spelstugan och en liten Q&A-video kan vi säga. Jag satt nämligen här och laddade ner nya The Hunter Call of the Wild och tänkte att då kan jag lika gärna göra en Q&A-video medan jag väntar. Så då skrev jag några frågor på Twitter och i Discord. Och jag fick ganska många frågor faktiskt. Så vi sätter igång på en gång. Första frågan från Niva Lime. Hur många år är du? Jag är född precis 22. King Edward undrar, favoritspel, eller favoritsort rättare sagt. Och jag måste ju säga att det är alltså helt vanliga FPS-spel. Typ alltså Counter-Strike och sådana där spel. Alex Rurfors undrar, favoritfärg och mat. Favoritfärg måste ju vara blått tror jag. Och mat, det är nog fan... Oh, det är svårt alltså. Jag gillar ju grillat i alla fall. Men det är svårt att säga. Spetur köttfärssås, det är svårt att slå. Det är svårt att slå. Sen har vi två frågor från Grebo. När spelar du in? När jag spelar in mina vanliga spelvideos antar jag. Och det är faktiskt väldigt olika. Det kan vara 10 på morgonen, det kan vara 10 på kvällen. Men det är nästan alltid vardagar. Det är väldigt sällan det är på helgen när jag gör det. Han undrar, vilket är ditt favoritspel? Och just nu måste jag säga att det är GTA eller Counter-Strike. Osäker, lite osäker. Har vi en till fråga från Alex Rufors. Vad kommer du spela in i framtiden? Oj, jag undrar väl vad som kommer upp på kanalen helt enkelt. Det kommer komma mycket GTA givetvis. Det kommer komma mer Minecraft. Det kommer komma förhoppningsvis Golf with your friends. Ska jag försöka. Och The Hunter Call of the Wild ska jag försöka antingen streama eller göra video på. Det får vi se. Nu hörni, nu ska jag få se här. Har jag fått, jag vet inte hur många frågor det är. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 stycken frågor av självaste Chris Whippet. Och han undrar, vilket är det första spelet? Vilket var ditt första spel som du fastnade för ordentligt? Jag funderar lite på det, jag är osäker men jag tror att det är Halo 2 eller... Star Wars Battlefront, alltså det gamla Star Wars Battlefront, inte det som släpptes för något år sedan. Jag tror det. Och det var ju på första Xboxet, den jäkla lådan, svarta lådan. Vilket var det första spel du kommer ihåg att du spelade? Det måste ju vara något sådant här Mario-spel eller Crash Bandicoot eller något liknande. Väldigt osäker faktiskt, jag tror vi hade något sådant här Nintendo när vi var små. Bor du hemma? Det är klart jag bor hemma. Nej, men jag bor med min mamma, mina bröder och min styvpappa. Och det leder ju till andra frågan. Har du några syskon? Och ja, då har jag 2 bröder. En äldre bror och en yngre bror. Vad jobbar du med? På helgerna brukar jag jobba på en elektronikbutik. Där jag städar för det mesta och ställer upp i hyllorna och sånt där. Det är ganska trevligt faktiskt. Oj, här kommer en tung fråga som säkert många undrar. Varför blått hår? Varför inte? Nej, men som ni säkert ser så har jag knappt något blått kvar alls. Vilket gör mig lite ledsen, för jag tycker om det väldigt mycket. Men det kommer åtgärdas, det kan jag lova. Nej, men jag vet inte, jag ville göra någonting kul. Och det var ju, min flickvän Lisa som verkligen bara... det var kul att färga ditt hår i någon udda färg. Så ja, men blått då. Det är ju trevligt. Så var det med det. Vad gick du i skolan? Jag antar att han menar vilken typ av linje eller program jag valde. Och jag läste samhällsprogrammet på gymnasiet. Det är väl typ den linjen som är mest lik vanliga grundskolan. Man läser det svenska, eller ja, det gör man ju på andra linjer, men... Man läser språk, samhällskunskap och geografi och sådana där grejer. Historia, mycket. Trivdes du med den linjen? Ja. Däremot trivdes jag inte i skolan så mycket. Men jag trivdes väldigt bra på den linjen. Så jag har läst den på flera skolor. Och ja, så är det med det. Vad har du för hobbies förutom dator och datorspel?
Ja, YouTube givetvis, en stor hobby. Annars är det film. Jag älskar film, Star Wars, Sagningen, allt det där. Jag ser alla de där filmerna på bio. Första helgpremiären. Premiärshelgen kanske heter det. Jag tycker om att cykla. Vara ute och gå. Alltså, vara ute i friska luften helt enkelt. Vad har du för grafikkort? Jag har faktiskt precis satt i ett helt nytt. Det är en GeForce GTX 1050 Ti 4 GB. Ja, nej. Det kunde jag i huvudet. Nej. Vad skulle du helst av allt vilja jobba med? Ja, det är ju självklart YouTube. Det är ju allra största drömmen. Om det inte skulle vara YouTube så hade jag väldigt gärna jobbat med typ film. Alltså, inte vara i filmen, men kanske på något sätt skapa film. Det vore jävligt kul faktiskt. Att på något sätt vara i bakgrunden och typ ljudtekniker, ljus, ja, alltså allt sånt där viktigt i bakgrunden. Jag ska passa på att säga det också att i veckan så kommer de börja uppdatera Pokémon Go. Så det kommer komma över 80 stycken nya Pokémon tror jag. Och andra uppdateringar. Och jag vet att Chris Whippet som var snäll och gav så många frågor här har gjort en video lite närmare på det. Så jag länkar den ner i beskrivningen så kan ni kolla in den tycker jag. Men det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte att den var lite rolig i alla fall. Nu vet ni lite mer om mig, vem jag är på riktigt. Ni vet hur jag ser ut och sådär. Och att mitt blå hår nästan är helt borta. Ni kan ju skriva i kommentarsfältet om ni tycker att jag ska behålla mitt blå hår eller om jag ska låta det växa bort eller om jag ska färga någon annan rolig färg kanske. Så glöm inte att lämna en tumme upp om ni vill se mer Q&As och vloggar överhuvudtaget. Ni kan lämna fler frågor i kommentarsfältet till nästa Q&A om ni vill se fler. Så ha det gött nu. Hej då! Hallå, ni ska gå nu. Hej då. Hej då.